50. Kalas, eller vad kallar man det nu när man är i din ålder? Vilket gillar du, sa du? Jag måste Finlandsost. Va? Finlandsost. Fläns. Ja. Säg det igen, jag har... Flänsost. Har du smakat den? Är den god? Vad smakar den? Ost. Är det fet eller magerost? Fet magerost. Får med ost i hemkunskap eller vad? Vi har ätit om hemkunskapen. Har ni? Och jag blir bara sugen. Fick ni smaka olika sorters ost? Den sortens ost vill man ha. Bara några sorter. Vad var det för sorter då? Vad heter de? Finland. Nej, var det inte, det vet jag inte. Pälsortost och Ostrost. prästost och grevost. Sa du prästost? Grevid. Grevid. Det brukar vara sånt där håll på korsor ibland. Osttorsk och alltså tid eller så, greve. Jag säger Agneta då. Jag är glad eller hon blir glad. Men jag har aldrig fått spela anfall innan. Har jag det? Och det är jag som framkallar det. Det säger man när ska sexa kunskap sen. Ja, det är där. En vecka innan. Det är uppe i varv. Eller? När ska du sexualkunskap? Jag är trött. Tycker du inte om att prata om sex och sånt där? Jag nickar ja. Jag vill göra det. Ja?